heter jag Zaina Dulani. Jag kommer från Libanon. Jag jobbar här på Jalla Trappan 10 år. Jag jobbar med catering och marmolad. Jag tar hand om deltagare också som ledare. Jag heter Fatme Ibrahim, jag kommer från Libanon, jag jobbar här i Sheikir, tar hand om catering och tar hand om som detalj. Ja, jag heter Leila, jag kommer från Algerien. Jag kommer från Jalla Svenska Arbete, projektet. Ja. Säga praktik. Praktik, ja. Jag heter Fatima, jag kommer från Syrien. Jag jobbar praktik här. Jag heter Najat, jag kommer från Yemen. Jag praktiserar på Jalla Trappan 6 månader. På fredag, det är sista dag. Den här veckan? Ja. Då blir det tårta. Ja, det är tuff. Jag heter Fahuma. Jag kommer från Somalia. Jag praktik i Shaka på Jalla Trappan. Arbetar. Precis, Mona. Det är bra för att du är Mona. Jag heter Mona. Jag kommer från Irak. Jag jobbar här som bagare och 6 år nästan. Jag heter Rukeya. Jag kommer från Irak. Jag har 2 barn. Jag är gift. Jag har praktik. Vi ska göra rebet biffar. Det ska vara sån hamburgare med halloumi och rebetor och persilja. Vi ska göra sån biffar grilla i ugnen. Det ska vara med paprika syrsallad. Och vi ska sälja i Västra hamn, våran kafé i Västra hamn. Och vi ska göra här de dela morot. Vi ska steka morot med russing och mandel. De ska göra biryani ris, kabuli ris från Afghanistan. Vad gott. Tick tack tock. Som lite musik. Jaka persilja till red betor biffar. Red betor burgare. Vad har du mer i början av arbetet? Halloumi, persilja, lök, lite vitlök och svartpeppar. Och ägg också. Vi har ju våra filmstjärnor här. Absolut, jo ja. Ja, det är ju som vilket annat matlagningsprogram som helst. Och halloumi med vanlig halloumi. Ja, är det måndag till fredag? Ja. Måndag till fredag. Och hur många portioner? Ja, 15 kilo. Men det var i förra veckan. Det var jättebra. De har inviterat. De sålde mycket. Ja. Men inte bara mat. De sålde också marmelad och fräknäck. Vi har egna te också. Ja. Egna te? Ja, vi fixat själv. Wow. Ja. Ni har en teodling här ute? Nej. Vi köpte och vi blandade på våra recept. Ja. Vi har egen blandning. Egen blandning, ja. Och sen har vi ju marmelad. Ja. Vi har marmelad, det var olika. Vi har i fikon, apelsin. Citron, gvitten, aubergine, vi har i chutney, mango chutney och tomat chutney. Ja. Och så våra veckans meny, veckan 12. grytan, det var ash, det är maten speciell persiska, det är Iran, Afghanistan, de som gjorde, olika bönor. Det var 3-4 olika, vit bönor, röda bönor, linser, kikärtor. Och så vi har persilja i, koriander, spenat, biryolök, lök, vitlök, spiskummin, olika kryddor. Det var grytan denna veckan i Västra Hamnen. Det är en gammal tradition, iranska. Inga problem, det är europeiskt. Och så vi har jalla burgare, det är halloumi burgare, red butter burgare,
halloumi med persilja, vitlök, lök, svartpeppar, ägg. Ja. Meza, det var meza, fyra rätter med mezan. Det var kaboli, afghanska mat, kyckling och stark tomatsås, ris med mandel och russin. Och till vegetarisk, vi har som squash med halloumi och blandat med persilja och lite chili. Åh, vad gott! Och var kan man köpa maten? Från Västra Hamnen, från Jallasväg. Vi har som middagkassan, vi kan fixa också. Man i menyn, vem är det som bestämmer menyn? Menyn vi, tillsammans. Där från Västra Hamnen också, det var en tjej, hon heter Ola. Jag, Fatme, Mona, Leila, Helen. Och vi diskuterar med tillsammans. Men det är mycket mat Mellanöstern och, ja, och så. Det går inte köttbullar och lingon och... Nej. ibland vi gör också så. Ja, ibland om man saknar. Orientaliska köttbullar. Men detta biffar, det är svensk. Rödbetor biffar och så. Men vi gjorde här lite kryddor. Jag hör ju det, jag ska säga lite Mellanöstern. Tack för persilja. Till biffarna vi ska lägga till rödbetor och biffar. En. Fem stick. Två. Det var en pann. Ja, det var en. Så det är tydligt jättebra för mig. Och en bovete. Jag ska hämta tre. Nej. Yes. Yes. Jag har lagt 60 stycken. Det är okej, ja. En till dig extra. Starta att bli ledsen. Har du... Ja, svartpeppar, det är okej. Lite salt också. Ja. Du kan komma och lägga. Lite salt, jag fattar mig. Vi behöver lite salt. Du vet ta upp så. Olika tradition. Fattar jag. Fattar du? Irak eller Iran? Irak. I Syrien. Syrien fattar jag. Syrien. Somalia. Vilken land man har hållit. Algeriet. Så, det är Irak, eller hur? Irak. Mona, Irak. Ja. Men chili ska. Ja. Småland. Vad var chili? Jag har tagit med en torka till papper. I olja till salt. Fatme, snälla, kan du hämta lite chili? Chili, men har en torka. Minna, ta'i papper. Torka, ja, ni bäddik en torka till papper, men jag. Den är bra. Vänta gärna. Trötta inte mig. Varsågod Zellos. Just det, halloumi. Ja, halloumi. Alltså jag har en bordare. Ja, där är Carmona. Det är roligt. Mm. Hallå, mi. Roligt morot. Är det bra? Ja, de är jättebra. Det, ja, nej, men man behöver någon att smaka. Kanske du behöver salt eller någonting. Ja. Vem ska smaka? Hoppa mig. Ni ska vill du smaka? Typ med lägga. Jag ska hämta till dig. Kvitt. Jag ska hämta. Kallin bägin far. Nej, man har lika råd. Jag sa nu kan inte ta pengar. Du kan inte ta pengar. Så där. Aha. Ja, det är väldigt sant. Ah, och lite till och ost. Ja, det är 70 grader. Det är mycket ost här. Det är mycket ost här. Varsågod. Det är så här. Varsågod. Så bra. Ja, ja, vi kan städa här och börja med biffar. Vi kan städa. Du har sån krut.
Fisk också? Lax. Så allt är inte vegetariskt när man har. Mycket. Vad ska man, hur stor procent kan säga att det är vegetariskt? Jag har 70% vegetariskt och 30% kött. Vad var det i det här nu? Det var halloumi och rödbetor. Bovete. Ja, och persilja och svartpeppar och chili. Svartpeppar. Ja. Gud, vilka fina färger det blir. Ja. Det är jättegod smak också. Mm. Och sen imorgon ska ni steka eller fritera eller? Nej, ugnen. Ska jag grilla? Ja, grilla. Ugnsgrilla. Ugnsgrilla hamburgare. Hur är grönsakerna? Var och hur köper ni dem bäst? För jag kan tänka mig att det är viktigt att ha bra varor. Vi köper en från Maten och Servera. Och vi köper också från en grossist som heter Akram. Vi har avtal med dem. De kör till oss hit. Vi beställer på via telefon, de kommer hit. Mm. Inga odlingar alls? Jo, på sommaren vi odlar. På sommaren har vi... Ja, vi odlar här ute. Lite lök, lite potatis. Här ute? Ja, persilja. Men... ja. Men det räcker inte. Nej, jag kan tänka mig det. Vi köper också. Nej, det här betyder alla vi har så mycket mat. Mycket grönsaker. Det är lite kött. Och bär och broccoli. Vem vill ha kaffe? Kaffe, ja. Ja. Jag vill ha ert te. Ert chai. Chai, okej. Chai, chai. Chai, chai. Chai, chai. Varan chai, varan chai. Ja, varan chai.